Sorry, guys. No hard feelings. Nå drar jeg ut da. Litt så mange, eller? Det er det ene de kan säga. Ja då. Oh my god. They're huge. They're huge animals. De tror att vi har mat säkert. De tror säkert att vi har mat. De får väl plocka sin egen svampar. Jävlar vad många det kommer. Kolla, där är tjuren. Ser du den där hornen? Där. Vart gick de nu? Han tänkte sig. Nej. Vad händer nu då? Vad gör de nu då? Nu har de upplöpt. Vad fan är alltså? Ja. It's a riot. Nej, det är nog sjukt att kalla. Ja, ja. Det var inte våra fel. Att ni inte fick något att vara på. Ja, tjockis kommer efter det. Men, jag trodde det var kor och inte apor som gick i hagen här. Men. Han ser inte jämt överlycklig ut.